är ju inte dyrare än i Oslo, men då var ju inte ekonomin kanske. Det är inte det. Alla borde fått drinkbiljetter vid gränsen. Men ikväll är det 1000 flaskor vodka, så att... Inte det nordiska sticklare också. Fast jag är lite sugen på att komma till här i åken. Stand by for music. Music in 5, 4, 3, 2, 1, go. Karaoke vågar inte ens